Här var det nog meningen att man kunde stå för. Oj, förr i tiden när knapparna satt här, för då var de nog väldigt högt upp. Tankar man nog för barn och yngre. Eller barn och äldre menar jag. I det här ser jag att en gammal Asia-hiss. Det ska vara spännande att se en sån här originell. Alltså med originell juniornappa. Det måste ha varit att man kunde stå på det, kliva upp här och trycka på knappen, för de har ju suttit här, och här uppe var ju överdelen förut, så antagligen var det väl radat så här. Moderniserat, jag ska säga, mellan 88 och 91, någonstans där, definitivt, inget senare.